Tjolats och fladdring på mina godingar. Dagens video tänker handla om min förlossning, för den video som har blivit förfrågad. Så här kommer den. Jag var ju som sagt var gravid som 16-åring och som ni då kanske förstår så var inte den graviditeten direkt planerad. Och där är det säkerligen många som undrar, varför i helvete gjorde du inte abort för när du varit gravid så pass ung? Men grejen är så här att i början av min graviditet så fick jag blödningar. Alltså man kan ju inte få mens under graviditeten, men jag hade blödningar som jag trodde var mens. Så att jag fick inte reda på att jag var gravid förrän jag redan var inne i fjärde månaden. Jag hade alltså gått förbi vecka 12. Vilket innebär att om jag skulle göra en abort så hade jag fått genomlida en vanlig förlossning. Och fött ut ett dött foster, vilket jag kände rent psykiskt att det hade jag aldrig klarat av. Därav att jag valde att behålla det. Vilket absolut inte ångrar idag, för min dotter är helt amazing på alla plan. Och jag bodde ju då fortfarande hemma hos mamma som jag bara var 16. Jag minns att jag vaknade klockan 4 på morgonen av att det verkade till lite i magen. Men jag hade gått ungefär 1-2 veckor innan och fått lite sammandragningar titt som tätt. Och jag upplevde att det här kändes som en vanlig sammandragning, så jag bara, skitsamma. Jag somnade om. Vaknade en timme senare klockan 5. Det var bara en sammandragning. Jag somnade om. Vaknade en timme senare igen klockan 6 på morgonen. Och jag började då kopplat, det här kanske verkar, jag hade till och med dogat över tiden, för hon var beräknad den 19 augusti, hon föddes den 26 augusti. Så då började jag med hjärna då kopplat, när jag inte var lika trött längre, att det är nog dags nu. Så jag går upp och väcker mamma och petar på henne, lite försiktigt. Jag är inte dugg panikslag, jag är cool, lugn. Petar på henne att det är nog dags nu, du bör nog komma upp, för vi behöver nog åka upp om en stund. Inte riktigt än, för det är fortfarande väldigt lång tid mellan verkarna. Hon bara, okej, upp lite så här, väldigt stissig och orolig, nervös. Ja, man går upp i alla fall, packar ordning mina grejer, ställer mig och börjar bli mackor och ta någonting och ska äta innan vi åker upp. Och mellan 6 till klockan 8 på morgonen är vi fortfarande kvar hemma, och då under den tiden, mellan en timme mellan verkarna, gick det väldigt fort på sluttampen. Så att vi åkte alltså upp till sjukan när det bara var 2 minuter mellan verkarna. Och min mamma hemma, vet du. Jag bara, nu kommer den verk. Hon bara, andas, lugna ner dig. Sitter där, döhispig. Jag är fortfarande kolugn. Jag tyckte fortfarande liksom de verkarna jag hade hemma, de vanliga verkarna, var inte mycket värre för mig än en kraftig mensverk. Konstigt nog, alla upplever det väldigt olika, men så var det för mig i alla fall. Så vi kommer upp till sjukan. Och sjuksköterskan försökte plocka på mig en rullstol som de tyckte att jag skulle sätta mig. Men jag var såhär, nej, kan själv, jag ska inte ha någon jävla hjälp. Så jag bara, nej, jag är gravid, inte invalid, jag kan gå själv för helvete. Så jag gick där och höll mig i stången och sen bara, stanna till när det kommer verk. Okej, nu går vi vidare. In i förlossningssalen och hitan och ditan. Och då frågar de mig, vill du sitta på huk och föda? Vissa tycker att det underlättar för att pressa på lite lättare. Och jag tänkte, jag bara, fan ska jag sitta på huk och föda ungen med huvudet före ner i golvet? Ser ut som en jävla giraff eller? Nej vars, jag kör det gamla hedliga med liksom benen upp i byglarna liksom. I alla fall, och frågade om jag ville ha en ryggmärgsbedövning. Och jag har ju hört skräckhistorier om den där förbannade ryggmärgsbedövningen, att den sprutan gör fitt ont och tar rent ut sagt. Men jag var ju smart nog och frågade innan. Exakt vad hjälper den där ryggmärgsbedövningen mot? Ja, den hjälper ju bara för att lindra smärtan under själva verkningsarbetet, inte när hon kommer ut. Jag bara, men det är ju när hon kommer ut som kommer göra mest ont. Vad fan ska jag då med den till? Nej, sa jag då, för jag kände liksom verkarna, det kunde jag hantera. Så jag sa nej till ryggmärgsbedövningen, utan jag körde bara lustgas under själva verkningsarbetet. Men jag har ju bara snurr i skallen och illamående utav den där, så jag tog ju bara några puffar lustgas och sen kastade den där åt helvete. Hon försökte trycka den där i facet, men jag bara, ta bort för i helvete. Och mamma sitter bredvid, för min dotters pappa fanns inte med i bilden då, på den här tiden. Och min mamma sitter och klappar mig i ansiktet. Jag bokstavligen hatar när folk tar mig i ansiktet, det här vet hon, så jag bara, bort för i helvete, ramen inte. Nej gud. Och lite halvflummig av den där lustgasen, och inkommer en sköterska med värsta jävla krullet. Jag är lite halvhög på lustgas. Kolla, kommer Magnus Uggla, säger jag. Ja.
Och sen då när lärt sig grejen, när kryst verkligen sätter igång. Men vet när man sitter på toa och är ditt jävla skitnödig. Och man har hård i magen så trint in i helvete. Och det är så pass att magen självmant börjar pressa på utan att man själv liksom, det kommer på automatik. Så funkar krystvärkarna. Och de kom väldigt tätt på mig. Så det hela gick ju då väldigt fort. Så läkaren stoppade ju mig till slut och sa liksom att nej, nu måste du pausa och inte trycka på. För trycker du på mer nu, då kommer du spricka upp master där nere. Och efter alla skräckhistorier man har hört att folk har spruckit upp liksom från ettan ända bak i tvåan, det hade inte någon större lust med. Så jag knep ju så gott jag kunde, men den där lyckas jag bara hålla in i 30 sekunder. Så jag bara nej, nej, det går inte längre. Tar upp på utav bara fan. Och jag bara kände att nu är det någonting som kommer ut, men inte fan är unge som kommer ut i alla fall. Det är någonting annat som kommer ut ifrån tvåan. Och grejen är att jag kan berätta för er att innan jag åkte upp till sjukan, för det trycker ju på ganska, allting trycker på neråt och allting som finns under magen vill komma ut, inklusive bajs. Så jag var ju på bokstavligen på toa och sket 8 gånger innan jag kom upp. Och de frågade mig när jag kom upp om jag ville ha en levermang innan för att undvika att jag hade sket ner mig. Jag tänkte liksom, jag har tömt systemet 8 gånger hemma, det kan omöjligt finnas någonting kvar. Nej då, det slet sig en kurva jävel där. Så jag säger ju det högt och tydligt, fan, och sket jag på mig också. Och det där tyckte ju barnmorskan, jag vet inte kul, så hon flin åt mig och torkade bort det där som inte där är liksom vardagsmat för dem. Men det är inte för mig, för det har inte hänt med mig förut. Så jag var ju, höll ju på att skämmas ihjäl rent ut sagt. Men hur som haver. Så yes, jag låg där och sket ner mig. Och resten gick ju då väldigt fort. Och jag kan säga att ja, det kändes ganska bra. Men jag hade som sagt var tur, för jag sprack bara väldigt lite på insidan. Så jag fick inga yttre stygn, jag fick bara 3 inre stygn på insidan då alltså. Vilket kändes dagarna efter när jag kissade, ville lova satan som det sved. Men från första krystverken fram till dess att hon var ute, så tog det bara 25 minuter. Så min förlossning gick ju väldigt fort. Och när de plockar ut henne och de lägger henne liksom på mitt bröst direkt med navelsträngen och hela skiten kvar. Och min jävla reaktion, vet du. Mamma sitter bredvid mig och när liksom hon kommer ut och liksom, alltså man är ju beredd på vad som komma skall, men ändå så blir det liksom en chock när man får liksom ett, sitt barn lagt på sig liksom. Och tårarna börjar spruta på mig och jag bara tittar på mamma och jag bara titta vad jag har gjort. Det var lite en latsa kommentar som min mamma var lite full i flin på mig där. Men i alla fall, och min mamma var ju dörrkinkig så hon ville ju inte klippa navelsträngen trots att jag propsade på att jag ville att hon skulle göra det, men det gjorde hon inte för att det var ju äckligt. Så de knipsade navelsträngen, tog bort henne och tvättade av henne och lite såna grejer och sen så fick jag ligga kvar i sängen en stund och vila en kortis och då la de på täcke och grejer på mig. Men grejen är att när man har fått barn så blöder man ganska kraftigt där nere, va? Vi snackar liksom lingonveckan gånger 1000. Och jag tänkte ju inte på det själv och de glömde bort det mitt i all hets och hitan och ditan. För grejen är att läkaren slash barnmorskan som skötte min förlossning sprang emellan rummen för att hon höll på samtidigt och förlöste tvillingar i rummet bredvid. Så att stundtal så fick jag sköta mig själv där inne. Och sen då när jag väl ska lyfta på det där täcket och ska gå upp och gå ut i korridoren för att duscha av mig, lyfter på täcket och halva jävla sängen är täckt av blod. Jag bara, jag förblöder, vrålar ju jag panikslagen. Och hon bara, oj då, vi glömde vi sätta på dig en binda där då. Naha, säger du? No shit Sherlock. Ja, upp i alla fall. Och alltså, folk brukar normalt sett vara helt jävla slut och dötrötta efter en förlossning. Men jag fick ju världens jävla energikick. Jag var ju liksom, tja här, tjoho ut i korridoren. Mådde toppen liksom. Och in och de säger, du får inte låsa dörren. För man har ju som sagt var tappat hyfsat mycket blod. Och det har tagit ganska mycket på krafterna. Men jag var ju dö-energisk. Så jag fick inte låsa dörren i alla fall. Ifall någonting skulle hända där inne. Så jag sa till mamma, jag bara, du står här utanför, rolig vakt. Och det, blodet bara forsade ju där inne. Det rann ju så ut som ett jävla slakthus där inne. Så jag tvättade av mig fort som fan och snabbt slitt på mig binda så att det inte kunde fortsätta rinna. Så fick jag ju stå för fan ett gäng minuter extra in i duschen bara för att spola rent allt blod som jag hade skvätt ner där inne.
Vilket de sa till mig efteråt att det hade jag inte behövt göra. Det tar de hand om. Men jag liksom tyckte det var pinsamt. Jag liksom ville ju städa upp efter mig själv. Hur eller hur? Det gick skitbra i alla fall. Och hon föddes frisk och inga komplikationer, ingenting whatsoever. Hon hade bra längd och vikt och allting. Men eftersom jag var väldigt ung förälder så fick jag ligga kvar i BB 3 dagar efteråt så att de fick, liksom, kunde kolla att amningen funkar bra och sådana saker och hitan och ditan. Sen hade jag oflyt då, för när jag kom hem bara 2 dagar senare så fick jag en infektion i en av mjölkkörtlarna. Jag trodde ju från början att det var mjölkstockning, men det visade sig vara en kraftig infektion så att jag hade ju värsta varbölden på sidan av bröstet, så jag fick åka upp och operera den akut, så att jag kunde tyvärr bara amma i cirka en vecka innan det pajade. Så speciellt mycket amning för min del var det tyvärr inte. Men det gick bra i alla fall, och vi bodde hemma hos mamma då första halvåret, men eftersom jag då delade rum med min syster så var det liksom jag, min syster plus min bebis som bodde i samma rum, så det var ju väldigt trångt hemma. Så jag flyttade hemifrån redan när jag var 17. Fick jag min första lägenhet. Bara 2 gårdar bort ifrån mamma liksom. Men det har gått skitbra faktiskt. Och nu har ju hon börjat på gymnasiet. Ja. Förbannat jävla overkligt alltså. Men det var allt för denna storytimen hörni. Tack för att ni tittade den här gången. Så hörs vi i nästa video. Bye bye!